Ja, tisdag 18.00, då startar uppsnacket på Stars and Stripes. Intressanta gäster och självklart så ringer vi också upp vår tränare. Kom nu och stöd KHK tillsammans med andra KHK-are. Det här blir en riktig hockeyfest. Kan man inte följa det på plats så går det bra i Stars-appen eller på khk.se. Men bäst stämning, ja det får man förstås om man är på plats på Stars and Stripes. Boka ditt bord på 0455 152 40. Välkomna och nu kör vi!